Rotationen i gångsvinsrörelsen är kanske det vi pratar absolut mest om. Och det finns så många olika sätt att lära ut det, att känna det allt vad det är. Det enda vi kan egentligen vara överens om tror jag är att det är väldigt, väldigt viktigt. Du som tittar på det här har garanterat sett andra videos där jag eller andra tränare pratar om hur vi ska få till kroppsrörelsen. Och det är ju trots allt en av sjukdomarna för många golfare att vi inte riktigt lyckas. Så idag ska jag ge dig mitt absolut bästa tips för att bättre förstå hur din kropp borde röra sig för att få till den så kallade rotationen i svingen. Hej, Max Persson här. Varmt välkommen tillbaka till mxgolf.se. Idag snackar vi rotation i svingen. Alltså att jag vill ju få min kropp att röra sig på vägen fram på ett bra sätt. För det hjälper mig att slå så mycket bra golfslag som bara möjligt. Det är ju så självklart, men det kräver en del jobb. Och alla golfare tror jag har hört att det är en helkroppsrörelse och svinga klubban. Jag vill rotera, jag vill röra mig. Bra Max, vi vet, men Max, nu kommer vi till frågan, hur gör jag? Jag har provat många olika sätt att göra det på, jag beskriver på många olika sätt. Men jag tänkte att det här blir det bästa sättet för mig att visa känslan jag är ute efter. Så jag har min fairwaywood här, en av mina fairwaywoods, jag har två stycken. Det jag kommer göra är att ställa upp mig till en boll. Gör mig redo för att slå. Och sen placerar jag klubban här nu mot min bakre, eller främre blir det naturligtvis, skinka. Så jag lutar den klubban på hälarna, eller på backen. Den lutas rakt mot min främre skinka när jag nu svingar bak. Kommer jag bibehålla den emot såklart. Och mitt mål när jag nu svingar fram för att förstå hur kroppen borde röra sig är att den borde gå den vägen på vägen fram. Eller snarare den borde falla mot den bakre kameran, den borde falla ifrån mig. Och varför borde den göra det? Jo, för att jag kommer i det här läget vilja min främre sida går bak. Min vänstra skinka som det blir för mig flyttar sig bakåt. Och vad händer då med klubban som lutar mot min vänstra skinka? Den flyttar sig bakåt. Vad många golfare kommer göra när ni provar det här är att det blir som jag får se ibland. Om vi verkligen försöker få den här rörelsen framåt. Då kommer det bli följande att jag svingar bak. Pang! Bra! Jag svingar fram. Och här antingen kommer den falla i ett för sent läge. Vi ska se om vi kan hålla den utanför mikrofonen. Jag ställer den lite längre ner. Där har vi den. Så jag svingar bak. Pang! Och när jag svingar fram så kommer den skifta antingen utåt, framåt. Eller till och med ramla ner i det här läget. Och jag vet att okej, jag flyttar mig för mycket framåt. Det blir för lite rotation. Så antingen är jag på väg för mycket fram eller för mycket upp. Strävan ska vara att den där klubban utan problem faller ner bakom mig. Pang! Med full fart. Och där kan jag utvärdera mig själv och också bygga en känsla. Målet är alltså att min främre sida ska röra sig bakåt. Där är vi rotationen som jag eftersträvar. Och varför den här klubban då borde också flytta sig åt det hållet. Så målet är härifrån att slå slag med just den känslan. Jag har kontakt med klubban på vägen bak. På vägen fram då rör sig klubban bakåt. Och där har jag min kontroll. Jag, som vanligt, rekommenderar att vi tränar med lite lugnare svingar i början för att få en känsla för vad det är vi vill komma åt. Vi gör lite repetitioner i det här läget. Vi tar en gång till. Ställer upp mig. Klubbar mot den bakre skinkan, eller främre skinkan. Härifrån. Svingar bak, full kontakt, fram. Klubban rör sig ifrån mig. Det är svårt att göra det här och visa samtidigt. Försök ha platt, perfekt. Så härifrån, bak. Och den vägen. Självklart vill jag sen ta bort fairwaymoden. Försöka bygga samma känsla. Men från, eller ja, utan hjälpmedel. Så istället för att jag har min klubba där nu. Svingar jag som att jag har den där. Så jag känner den emot. Jag känner att den där höften rör sig bakåt. Eller skinkan rör sig bakåt. Så använder vi samma känsla när vi svingar utan klubban. Så får en bättre förståelse för hur höfterna ska jobba, hur rotationen i kroppen ska ske. Och du kommer ha bättre hjälp att slå bättre golfslag där ute. Prova det och se om inte det kan hjälpa dig.